Västerås, Sverigedemokraterna, och Alexandra Anstrell, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Regeringen har ju i linje med tillkännagivande presenterat förslaget att ge tullen utökade möjligheter att ingripa mot brott. De ska nu kunna agera på egen hand istället för att behöva vara beroende av polisen om de har tid att komma. Tullverket menar sitt yttrande att förslaget inte innebär några högre kostnader eftersom det heller inte anges att de ska kontrollera fler. Idag använder tullen endast 2% av sin kontrollkapacitet för utgående trafik. De utländska stöldligorna beräknas stå för 90% av alla stölder och där framförallt landsbygden drabbas. Det rör sig dels om bostadsinbrott, stöld av jordbruks- och entreprenadmaskiner, båtmotorer och bildelar. Men det kan också handla om vilda djur, fågellägg som är plundrade för sina bon och fornminnen. Min fråga blir därför till finansministern: avser regeringen att ge Tullverket ett utökat uppdrag och medel så att det också kan öka kontrollerna av utgående trafik? Tack. Tack så mycket, finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, regeringen är fast besluten att utöka kontrollerna över de utländska stöldligorna. De ska stoppas innan de stjäl. Stjäl de så ska de stoppas i Sverige. Därför har regeringen gjort en kraftig utbyggnad av den myndighet som är ansvarig för att förhindra brott och beivra brott och ta fast tjuvarna. Polismyndigheten. 5 000 fler polisanställda inom polisen ska bli 10 000 fler anställda inom polisen. Därutöver så tittar vi nu över om polisen ska få ytterligare befogenheter i gränsnära områden för att på ett bättre sätt kunna stoppa de internationella stöldligorna. Det är alltså polisens ansvar. Självklart ska tullen också kunna hjälpa till. Men det är polisen som är de som är proffs på att stoppa tjuvar. Och att myndigheter ska byta arbetsuppgifter med varandra, det löser inte problem. Vi får inte högre pensioner för att Försäkringskassan skulle betala ut pensionen snarare än Pensionsmyndigheten. Självklart ska däremot tullen kunna hjälpa till. Tack för det. Tack så mycket. Då går ordet till Alexandra Anstrell.